Jag skulle vilja prata nu under några minuter under den här rubriken Samverkan med, om och för civilsamhälle. Och det är ju en ganska bred rubrik, men jag tycker ändå att det är frågor, och vi hinner inte prata så kanske så jättemycket i detalj om dem idag, men det är ändå perspektiv som vi bär med oss hela tiden i våra frågor kring samverkan med civilsamhället inom Örebro län. Det här är min vardag, det här är frågor som jag jobbar med dagligen i länet och ofta med en europeisk koppling. I Örebro län så har vi väl kommit hyggligt långt kring frågor som handlar om samverkan med civilsamhälle. Och vi har först och främst vävt in de här frågorna i vår regionala utvecklingsstrategi, och det där är ju kanske ingen häpnadsväckande steg. Jag tror att alla regioner med någon form av självaktning har gjort det. Det ligger på allas läppar. Anders pratade förut om hur man på statlig nivå lyfter in frågor i det offentliga kring samverkan, så att alla offentliga aktörer pratar om samverkan kring de här frågorna på det här temat och med civilsamhället. Vad vi också har gjort är att försöka väva in de här frågorna i en särskild handlingsplan. Och den här handlingsplanen heter just civilsamhälle och social ekonomi. Och det här är andra versionen av vår handlingsplan. Den första versionen fick en europeisk utmärkelse för intressant policyutveckling, och vi ska nu nästa år påbörja revideringen av den här planen för ytterligare 4-5 år. Den här handlingsplanen är viktig för oss, och den har 4 olika prioriterade insatsområden, och jag ska bara kort beröra dem. Den första handlar väldigt mycket om att bidra till en ökad förståelse för civilsamhällets och den sociala ekonomins betydelse för utvecklingen av Örebro län. Jag ska inte gå in på terminologi här, men vi väljer att också använda termen social ekonomi eftersom det har en viss betydelse. Det andra insatsområdet handlar om att skapa långsiktiga förutsättningar för civilsamhälle och social ekonomi. Och det tredje insatsområdet, och det är nog det som kanske är det mest intressanta i det här sammanhanget, handlar om att skapa, stärka, samordna olika typer av nätverk och mötesplatser för den här sektorn. Och det är det jag ska återkomma till om en liten stund där. Det fjärde insatsområdet handlar också om hur vi kan internationalisera erfarenhetsutbytet kring civilsamhälle utifrån vårt regionala perspektiv. Men om vi hänger kvar vid det här tredje insatsområdet, som alltså handlar om att skapa, samordna mötesplatser och nätverk kring civilsamhälle och social ekonomi, så har vi ju konstaterat med ledning av vår plan att det finns behov av 3 typer av samverkansforum. Och det är de här 3. Och vad vi först och främst ser, det är ju att det finns ett jättestort behov av just erfarenhetsutbyte inom civilsamhället och den sociala ekonomin. Och det här är ju en samverkan egentligen, eller ja, inte bara egentligen, det här är ju en samverkan enbart för den här sektorn. Det här är en typ av forum för organisationer inom civilsamhället, för att man på egen hand ska kunna göra sig klok tillsammans om hur man vill samverka och hur man kanske också ur vårt perspektiv vill samverka med den offentliga sektorn. Och det här är ju en samverkansstruktur som vi i offentlig sektor inte ska lägga oss i egentligen i grund och botten. Vi kan möjligen försöka skapa förutsättningar för den så att civilsamhället blir starkt och fristående, till exempel genom någon form av finansiering eller att erbjuda andra typer av resurser för att det här ska funka. Men det här är en samverkansform egentligen enbart för civilsamhället. Och i Örebro län så har vi ingen sån etablerat forum, men det står hittills i parentes. Diskussioner pågår, och vi tittar ju givetvis bort mot Värmland för att lära oss mer av hur man gör i Värmland. I handlingsplanen så pratar vi också jättemycket om av vikten av att stärka de här sektorsövergripande nätverken och mötesplatserna för de här frågorna. Och här har vi kommit hyggligt långt i Örebro län. Vi startade för 10 år sedan någonting som vi kallar för Partnerskapet för sociala innovationer, som är ett nätverk bestående av 40 organisationer från både offentlig sektor, från civilsamhället, den sociala ekonomin och akademin.
där vi just försöker fokusera på sektorsövergripande frågor. Och det fanns två skäl till varför partnerskapet en gång bildades. Det ena är att det fanns inget forum i länet kring framväxten av sociala innovationer. Och för det andra så tyckte vi att det saknades ett ordentligt forum där civilsamhället kunde just möta andra samhällssektorer för diskussioner och samhällsutveckling. Och Anna berättade ju om vad nätverket i, eller förlåt mig, vad forumet i Värmland jobbar med och vilka verksamhetsinriktningar man har där. Och vi har ungefär likartade inriktningar på partnerskapet. Det första handlar väldigt mycket om gemensam kompetensutveckling. Vi har gemensamma seminarier under rubriken Stormöten till exempel och samhällssamtal. Det senaste som ägde rum bara för ett par veckor sedan som handlade om hur vi kan öka möjligheten för barn och unga att komma ur utanförskap och exkludering. Speciellt med fokus på hur civilsamhället och offentlig sektor i samverkan kan bidra till en sån förändring. Sen jobbar vi jättemycket med finansiering och rådgivning för civilsamhällets idéutveckling där vi har en rådgivningsgrupp med företrädare för både offentlig sektor och civilsamhället. Och sen det tredje benet som vi står på, det är mycket stort och där jobbar vi med just projektkoordinering och projektstöd. Och poängen här är att försöka genomföra så många projekt gemensamt inom partnerskapet som vi bara kan med både nationell och internationell finansiering. Så här har vi löpande gemensamma projekt där partnerskapet alltid ingår som aktör eller som referensgrupp eller på engelska stakeholder group på EU-terminologi. Så det är viktigt för oss. Och navet i allting i det här partnerskapet är ett arbetsutskott som leds av civilsamhället, som leds av två civilsamhällesorganisationer per år som har då finansiering från regioner i Örebro län för att just hjälpa till att samordna och styra verksamheten både i partnerskapets arbetsutskott och i verksamheten i stort. I vår handlingsplan så kunde vi också konstatera att det finns ett tredje forum som är ganska nödvändigt om man vill lyfta frågor om samverkan med civilsamhället. Och det är just det här erfarenhetsutbytet som äger rum mellan offentliga aktörer. Partnerskapet funkar bra. Vi har många offentliga aktörer där, men vi har alltså sett att det finns behov av ett eget forum för kommuner och regionorganisationer att träffas för att göra sig kloka tillsammans kring frågor som handlar om samverkan med civilsamhället. Vi har inget formellt samverkansråd med kommunerna kring de här frågorna, utan vi har ett nätverk som jobbar och vi startade det här nätverket för 1,5 år sedan ungefär. Vi har haft 5 träffar hittills och de här träffarna har handlat om väldigt många olika saker. Allt ifrån hur vi internt i våra egna organisationer samverkar kring frågor om samverkan med civilsamhället. Vi har också pratat jättemycket om vilka aktörer inom civilsamhället vi samverkar med. Vi har också lyft frågor om hur kommuner i länet till exempel kan bli mycket mer aktiva kring frågor om internationalisering av kring det här erfarenhetsutbytet. Förra träffen som ägde rum förra veckan så använde vi hela tiden för att arbeta med en gemensam kommande ESF-ansökan som ska handla om kommuners samverkan med civilsamhället. Och nästa träff som kommer att äga rum här vid strax efter årsskiftet så kommer vi att prata om det Anna lyfte som så var så viktigt för Värmland och som också är jätteviktigt för oss, nämligen regional och kommunal statistik om det här temat. Vi försöker nyansera den statistikbild som ges av SCB på nationell nivå. Vi försöker bryta ner och hitta lite nya vinklingar och trådar. Det här kommunala nätverket som nu har varit igång i 1,5 år kan vi dra ett antal slutsatser om redan eller åtminstone ge några erfarenheter kring. Och det första är ju att vi möttes av ett väldigt stort intresse från länets 12 kommuner. Samtliga kommuner har inte varit med, nästan samtliga har varit med. Och bara det pekar ju på ett stort intresse för våra kommuner att delta i de här samtalen.
Vad som i synnerhet är intressant, och det är någonting som Elisabeth precis nämnde här före pausen, och det är ju också att de tjänstepersoner från kommunerna som vi möter i det här nätverket, de kommer ifrån så många olika verksamhetsområden så att det går knappt att räkna upp. Det är inte bara till exempel kollegor ifrån kultur och fritid, utan i första hand kanske jag ska säga, eller i väldigt stor utsträckning, medarbetare från arbetsmarknadssidan. Vi har folk från näringsliv, stadsbyggnad nämnde Elisabeth förut. De finns också med i samtalen. Och det finns också andra typer av kommunala verksamhetsinriktningar, till exempel social omsorg, nära vård finns med, psykiatrifrågor i den utsträckning som ligger på kommunal verksamhetsnivå. Så att en ordentlig slutsats, en ganska tydlig slutsats som man kan dra, det är att det här berör väldigt många olika kommunala verksamhetsområden och givetvis också regionala verksamhetsområden, eftersom deltagarna på det här nätverket också kommer från regioner i Örebro län. Och vi konstaterar givetvis också att samverkan med civilsamhället berör många olika verksamhetsområden av det här skälet. Men vad som kanske i synnerhet är intressant är att många av de deltagare som finns med på de här nätverksträffarna, de har kanske inte tidigare träffats för det första, och de har definitivt oftast inte pratat med varandra om samverkan med civilsamhället. Alltså samverkan över förvaltningsgränserna eller verksamhetsområdena. Så att det här forumet blir plötsligt ett nytt forum där vi pratar med länets kommuner och tjänstepersoner från flera olika verksamhetsområden. Så att vi ser att det här kommunnätverket verkligen fyller ett tomrum och speglar ett faktiskt behov i våra kommuner och i vår egen region och organisation. Nätverket är spännande, så vi får se var vi landar med det.